Och nu är jag jätteglad att få hälsa välkommen till Thomas Gytebier som kommer från Medicinhistoriska museet i Göteborg. Och du ska prata om praktiska lösningar i föremålssamlingar. Ja, vi gläder oss. Tack så mycket. Ja, hej allesamma. Jag har förmånen att jobba på ett fantastiskt litet museum som tillika är också en tidskapsel, och det vi pratade ganska mycket igår om, eller fick höra om kollektiva minnen, och det har vi verkligen att kunna ta fasta på i det här huset. Museet är beläget på Östra Hamngatan, bästa läget i Göteborg. En gammal kåk med alla problem som kan uppstå. Jag kommer närmare in på det. Jag kan tyvärr inte dra hela museets historia, men den är ganska, ganska lång. Däremot är inte museet som sådan, alltså samlingarna, de kom att föras samman ungefär kring 1940-50-talet av en engagerad sjuksköterska som tyckte att många föremål var i riskzonen att helt enkelt förpassas till att skrotas. Så hon började samla ihop allting. Det här huset är Sahlgrenskas andra embryo, kan man säga, alltså Sahlgrenska sjukhuset. Och idag vet ni, har det ju vuxit, vi har till och med flera områden som sorterar under Sahlgrenska universitetssjukhuset. Och vi har på halva våningsplan museet. Och på baksidan, i en inre gård, är det arrestceller, för det var nämligen kvarterspolisen också som höll till där ända från 1880-90-talet och sen fram till 1965. Och under den tiden så byggdes olika arrestceller. Och de har vi alltså som, det är ungefär 20 rum, och de har vi då indelat i olika temarum, till exempel diagnos, behandling, köksutrustning, sterilisering, röntgen och så vidare. Och det har ju både sina för- och nackdelar. Rummen är ganska små, de är ungefär kring 10 kvadratmeter, så man kan inte göra så jättemycket. Och så här kan det då se ut, och för att ni vet, när man ska äta en elefant så ska man helst inte äta den på en gång, utan i tunna skivor, helst börjar man från svansen. Så jag tänkte, tar jag ett litet axel av vad man kan hitta för problemområden på ett museum. Vi har varit inne på bränder och vatten och allt möjligt som kan inträffa, men det man inte tänker på så mycket, det är dammproblematik, och det vet vi, det har vi ju alla. Men så har jag varit tvungen att fundera lite, är det så lyckat, de här gamla lösningarna? Och ni ser att vi har ju precis hört att ställ ingenting på golvet. Och i brist på plats, ja, vad gör man då? Då ställer man mesta på golvet. Och sen fick en kollega i uppdrag att hänga över byggplast. Och det är också en dålig lösning på grund av att det fångar alltså kondens. Och dessutom är det plasten statisk och samla damm helt enkelt. Och ni ser redan på bilderna också att det samlas ganska mycket damm. Och var kommer ju dammet ifrån? Ja, det är alltså att byggnaden står på osled grund på blålera, med blålera problematik. Och det innebär alltså att hela huset har rört sig som ett korthus. Och nu fångas det upp av andra byggnader som är bättre pålad på baksidan. Men det hjälper ändå inte. Utan ni ser vad som händer, det bjälklaget utsätts för töjningar och det rasslar ner mycket kalkdamm. Och under många års tid, museet flyttade hit, museet har flyttat flera gånger och jag var inte med då. Jag började på museet 2012. Så jag blev med en gång konfronterad med enorma material- och föremålsflöden. Och då har jag sett alltså 30 års dammlager, och det är inte kul, framförallt när det är kalkdamm som då gör skada på metall och så vidare. Och då, det är alltså en dålig lösning helt enkelt. Och då försökte jag komma på en bättre lösning. Dels var jag tvungen att
att göra en inventering av samlingen och kolla om alla föremål som skulle finnas också fanns på plats och att de var sökbara. Och som ni just precis kunde konstatera i förra bilden var det en enda röra. Och här har jag då samlat det och samlat mer konkret ihop. Och framförallt har jag flyttat alla tunga föremål ner till den lägsta hyllan. Innan var det så att av någon märklig anledning så jättetunga föremål var på 3 meters höjd. Och det har jag geschwind flyttat ner och nu är det mer lättarbetat. Sen kom jag på att hyllorna, vi hade alltså befintliga trähyllor och vi hade några metallhyllor. Och de har jag då klätt in med tyveck. Jag vet det finns en diskussion här med plast kontra... Ja, det är alltså en svår balansgång. Jag kan tyvärr inte gå in i... Ni får komma till mig efteråt så kan vi ta den diskussionen. För bland annat igår kväll ventilerade vi mycket den frågan. Men jag odlar växter till och från på min fritid och då kom jag på att det var nog inte så dumt med sådana här fiberduk. För att det är ganska glest som man kan titta igenom. En kollega till mig sa för några år sedan... Ja, vi ska inte täcka våra föremål, vi vill ju se dem. Vi vill se hur de mår och så. Och det är ofta en ekvation som inte går ihop, att se men ändå inte. Men i det här fallet så ser ni att det är ändå ganska glest och med en lampa kan jag alltså då gå fram och titta igenom tyget så att det fungerar jättebra. Och det har jag då fäst med kartborre och trähyllor, där var det relativt lätt att folla in tyveck och skjuta fast det med skjutpistol. Och när det gäller metallhyllor då har jag tagit en aluminiumtejp och där har jag mycket god erfarenhet så den har god långtidshållbarhet för att min förhoppning är ju att inte efter 2 år plötsligt krylla sig tejpen och rulla av sig. Om jag har glömt någonting. Ja, fönstret försattes med kallrasskydd och nu har vi liksom ordning och ingenting på golvet. Och hyllarna flyttades också 10 cm från väggarna just för att motverka kondens. Sen har jag då också funderat, vad är det som damm kan innehålla? Är det farliga saker för oss själva? Hur påverkar de föremålen? Och så har jag gjort en... Man kan se ungefär en tilltänkt inventering, vad kan det handla om? Och då har vi alltså en mängd olika partiklar, vi har då sådana som är påtagliga och kanske inte så farliga, men de finns. Och allt som är rödmarkerat är det vi helst inte vill ha ur hälsosynvinkel. Jag ingår också i expertgruppen för gifter eller ohälsosamma samlingar i museer som ju initierades av Riksantikvarieämbetet och där har vi haft mycket spännande diskussioner. Vi har också kommit in i just den här problematiken för vi måste ju tänka på allting. Och VOCT, alltså de här Volatile Organic Compounds och när det står olika bokstäver framför så har de då olika beteckningar. Jag ska se nu innan jag... Och de till exempel semi-volatile compounds, då menar man alltså sådana som är bekämpningsmedel och mikrobiel, alltså microbial volatile organic compounds. Och sen också sist men inte minst black magic dust som finns och det har säkert en och annan sett det framförallt ovanför värmeelement och så vidare. Så att det är rätt nyttigt att göra den typen av sammanfattningar. Och här har vi då och har gjort en utvärdering av min idé med den här odlingsväven, nämligen att mäta partiklar. Där kan man välja ganska många olika mätmetoder. Jag har valt ett sedimenteringsprov på objektglas för mikroskopering och de har legat 1 år och där har jag konstaterat att miljön i de nyrengjorda hyllorna är helt perfekt medan det utanför fortfarande samlar mängder med partiklar. Och
i mikroskop har, sen har jag suttit och utvärderat det själv och konstaterat att det inte innehöll asbest. Dock en massa andra organiska material, bland annat har jag bett mina kollegor som brukar gå genom magasinsgången att inte klia sig i skägget, för att jag har nämligen hittat skäggstopp och så vidare. Så det är en mycket intressant studie de här, man hittar allt möjligt spännande. Ja, och med det tackar jag för mig. Ja. Stå kvar här. Då ska man alltså passa sig när man börjar jobba hos Thomas. Jag ser allt. Ja, det är helt uppenbart. Har du haft någon kontakt med Storbritannien? För de, ja. Jag berättar lite, för de forskar ju om damm. Ja, nej, inte det sista, men jag har hört att de är väldigt engagerade i det. Och jag följer flera projekt som händer just i Storbritannien. Mm. Och, ja, vi vet att problematiken finns, men vi kan inte göra så mycket åt det, så vi får väl se vad det ena kan ge till det andra, så att säga. Men jag är i alla fall på god väg att lösa det delvis, så att jag vet att det väcker nya problemområden, så är det. Så att så fort man byter en metod ut mot någon annan, så får man ju drabbas. Alltså, jag är så imponerad alltså, med enkla medel, och så gör du din forskning kring det här. Alltså, jag tycker det är helt strålande. Ja, det kostar en massa pengar, och vi har inte sådana medel. Vi har en driftbudget på 300 000 kronor om året, och där ingår allt från Tyvek, syrafritt papper och så vidare. Så att det får inte vara allt för krångliga och kostsamma metoder, utan det måste lösas ganska enkelt. Och då blir det ofta en kompromiss, men jag också är medveten om, man köper inte jättedyra Vasa-askar när man är i den situationen som vi är. Vi måste alltså räkna med en grundstabilisering i närtid. Min tid är också räknat. Jag går i överskådlig tid i pension, och då får någon annan ta över efter mig och fortsätter stafettpinnen, så att säga. Då är det i alla fall ordning och reda i magasinet. Ja. Ja. Har vi några frågor till Thomas? Passa på nu. Här bakom är en fråga. Ska vi se, hur ligger vi till i tid? Ja. Ja, hej. Jag heter Birgitta Zackrisson och jobbar på Nationalmuseum. Jag har en fråga om fiberduken. Hur länge räknar du med att den håller? För utomhus håller den ju inte särskilt länge. Nej, på grund av UV-belysning. Men magasinen är ju närsläckta. Och jag har inte de ljusflödena där som är utomhus. Jag är medveten om, och jag vet att det i bästa fall håller kanske ett år. Men nu har de hållit, jag har haft dem ett par år och gjort den här studien, och det är fortfarande enormt slitstarkt. Och det är ju, man kan se ungefär som Tyvek, det är polypropylen, och det är alltså ganska rivstarkt. Det är till och med jättejobbigt att klippa, så jag varmskärde med en varmkärningsutrustning. Men jag har också gjort brännprov både på Tyvek och på det här tyget, så att jag ser att det inte plötsligt är en puff när det händer någonting, när jag håller på att klippa av det så där med varm, utan det smälter. Men naturligtvis i en stor brand är ju risken att det kan bli sot och så att det. Men vi har så många källor för sot, så att det jag vet inte, det är jättesvårt att bedöma. Och mitt tips, och det kom lite av sig här tror jag, till er som har stora magasin, är ju framförallt att täck inte för allting. Det kan man göra med ett litet museum, men på de stora museerna kan jag tänka mig att det är jättelyckat med till exempel komplicerade konstverk, eller alltså tredimensionella konstverk, arkitekt modeller och så, som man helst inte vill rengöra en gång om året för olika utställningar. Och där kan det ju vara perfekt att täcka för. Det är ett bra alternativ i alla fall. En liten följdfråga då. Har du gjort någon undersökning på fiberduk? Det finns ju många märken. Ja, det har jag. Jag har diskuterat detta också med kollegor. Det finns lite tätare, men då är återigen
då kan man titta igenom och jag har ändå besökare, jag har mina kollegor som letar upp föremål och de ska kunna gå med ficklampa eller med mobiltelefonen och hålla det direkt och så kan man direkt se in och se föremålen. Där är tyvärr en begränsning. Det finns bättre kvaliteter som också kostar lite mer. Jag passar alltid på att köpa det här tyget eller den odlingsväven när den är som billigast, när det har blivit över ganska mycket. Då kostar det nästan ingenting. Jag tror att vi måste bryta där för att vi ska vidare i programmet. Alltså, tusen tack för det här, Thomas. Tack ska ni ha.